Här är Karels värsting Bimmer. Tjena Karel. Tja. Vi är här för att börna och få lite bra bilder till ett bilsportreportage. Men det var någonting som hände. Vad var det? Jag tror att växellådan är en annan plats just nu. Det var lite dumt försöka på treans växel. För att de här lådorna är klena på trean. Men jag tänkte att det skulle bli mycket rök. Så att, men den var på väg att ge sig. Så att det var väl dags nu liksom. Det sägs att du har flera lådor på lager. Ja, det finns typ tre till i garaget, så det är bara att byta. Kom, häng med och så snackar vi lite motor. Vad är det för maskin i? Gammal sketen M20, som ingen bygger på längre. Jag vet inte, det är en viss charm i de här. Det är ju singelkam, det är kamrem, det är vippor, det är två ventilsteknik. Så att du har ju lite begränsat med grejer man kan göra liksom. Man får göra rätt mycket för att få mycket effekt i de här. Det är inte bara att hinka på en turbo och tro att det håller liksom. Det är toppar det klena och det det är mycket som behöver bytas. Du har haft den här bilen rätt länge? Ja, den här karossen är inte så, den är rätt ny. Den är ny för i år. Men jag hade en militärgrön förut som jag haft sedan typ 2007. Så att och då har jag hållit på med M20 sedan dess. Så att man är väl rätt påläst vad som funkar och inte funkar nu. Hur får man effekten att hålla och hur mycket effekt har du i den här? Det är bromsat i maskin så är det 931 häst och 1120 newton. Så att hur man får det att hålla... Ja, jag vet inte. Skulle jag tipsa någon om att bygga motor idag så vet ni om jag ska tipsa på en M20, för att det är som sagt mycket man behöver göra. Tar man en nyare maskin så behöver man inte ens öppna den utan att plocka ut 500-600 hästar. Så att det är väl, det är allting i den här. Det är kolvar, stakar, det är vev, det är annan custom cam, värre vippor, fjädrar, ventiler, retainers, allting är bytt. Hur mycket har du rasat under tiden du har kört med den här? Jag har aldrig rasat någon maskin. Jag hade efter en burnout så hade jag lite missljud i motorn. Jag tog säkra för osäkra och rev. Då visste att en kolbult hade gått av. Så att hade jag lagt en till burnis där, då hade det blivit en oral ras. Så att jag hann ju fånga upp det precis i slutet då. Så att, men ingen direkta ras på motorn har jag inte lyckats med. Men tanken är nu att du ska komma till Emmaboda med bilen? Ja, för fan. Bilen ska till Emmaboda. Det är ingen snack. Och lådan fixar du? Ja, för fan. Det är minsta problemet. Vi kör en repris på det här och börnar någon gång nästa vecka kanske? Ja, för fan. Vi kan börna på måndag igen. Ja, det gör vi. Bra. Tack. Tack.